Klockan halv tio på fredagsförmiddagen offentliggjorde Malmö tingsrätt domen mot Peter Mangs. Han döms till strängast möjliga straff, livstidsfängelse. Dessutom ska han betala 1,2 miljoner kronor i skadestånd till de drabbade och deras familjer. Peter Mangs fälls på 13 av de 20 åtalspunkterna. är tingsrättens ledamöter är eniga om det här? Ja, när det gäller de två morden och den långa raden mordförsök och andra brott så var man det. Däremot så har vi idag fått reda på att det finns nämndemän som tycker att han borde ha dömts för ytterligare ett mord. Och det var i 2003, den unge pojken som blev skjuten i huvudet utanför sin lägenhet. Och hade han dömts för det så hade det blivit tre mord. Men rätten var alltså inte enig vad gällde det och den mannen fick se sig nedröstad. Om nu domen vinner laga kraft, vad innebär livstidsfängelse idag i Sverige? Livstid är livstid, säger lagstiftaren. Men det finns en uttalad vilja att det ska vara i praktiken 24 års fängelse. Efter en viss period, jag har för mig nu spontant att det är 8-10 år, så kan man ansöka om tidsbestämning av straffet. En sån ansökan görs enbart till Örebro tingsrätt som har det specialuppdraget. Och då har man en förhandling om hur långt straffet ska vara och om man har skött sig och vilka förutsättningar man har. Du släpps inte efter tio år, men efter den perioden så kan ditt straff bli tidsbestämt till Låt oss säga 22, 23, 24, 25, kanske några år till. Men grovt talat, ett kvarts sekels fängelse väntar Peter Max.